Ska vi kicka igång? Alltså, kör. Låt oss. Yo hörni, what's up? Välkomna till ett nytt avsnitt. Hoppas allt är bra med er. Vad har vi på agendan idag? Ja, jag vet inte. Du var nyss hangry här, så jag vet liksom, har det lagt sig? Vart är du nu? Ja men det har lagt sig aningen. Så jag försöker inte ta med min hangriness in i avsnittet. Det finns inget värre än en hangry Nino alltså. Jag kan inte säga emot det faktiskt. Nej, det är dag och natt. Dag och natt från vad du är nu. Alltså det är verkligen den där Snickers-reklamen, det är no joke. Ja, vi var ute och spelade in massa dansvideos här innan. Bland annat på Drottninggatan, så här, mitt in public. Och efter det, du vet, det är kallt, folk kollar, Nino blir lite hangry, han gör fel i dansen, det kanske inte blir bra. Någon ringer, det blir bara så här, Ja, och så blev det tight marginal att komma hit. Han inte käka någon riktig lunch och så hålla på och rigga upp och... Du hittar säkert fel. Kom igen, fler saker hittar du. Det har varit en stressig förmiddag och jag har varit lite hangry. Men nu är vi i studion, jag är fett taggad på att spela in nytt avsnitt. Och vi har en gäst med oss, men vi kommer mer till det alldeles strax. Spännande, som att jag inte ser gästen just nu. Bara. Ja, läget med dig då? Ja, men om vi ska räkna bort att jag inte har varit astrevlig här på förmiddagen, och hur är läget annars? Vad har jag gjort i veckan? Jag minns inte. Vet du vad? Nej. Jag minns inte vad jag har gjort. Men vi lever ju samma liv, så du kanske kan påminna mig. Alltså jag har inte gjort så mycket, för jag har varit sjuk en vecka. Och kom ihåg förra veckan i podden när jag sa att jag började känna mig dålig. Efter det fick jag feberfrosta och så har jag varit dålig sedan dess. Inte ont i halsen, inte hostat, inget sånt där, utan bara feber och skitont i magen. Och innan det snackade jag om att jag var ute på lördagen där. Jag har varit dålig sedan dess. Jag har varit dålig 10 dagar. Men nu är jag bra. Är det första dagen du är frisk idag? Ja, jag tänkte till och med våga mig på att träna idag. Vet du vad, nu ljuger jag. Jag har ju tränat ändå, för jag har ju... Det var ju det som jag var sjuk, men jag var ju tvungen att undervisa. Eller jag var inte tvungen. Det var ingen som tvingade mig, det var jag som åkte undervisa ändå. Ja, så jag har ju dansat när jag var sjuk, så det kanske därför var sjuk så länge också. Så kan det vara. Alltså när man är dansare har man inte alltid lyxen att sjukskriva sig, tyvärr. Nej. Alltså man kan ju välja att göra det, men då ställer man till det oftast för väldigt många människor. Ja, så jag valde att inte ställa in och hade klassen ändå och kämpade. Genom vilket det, gör att dansa inte med feber. Allting börjar ju om lite grann, så det lägger ju sig aldrig. Nej. Så det är därför det blir lite långdraget. Så back to vad vi gjort i veckan då. Jag har inte gjort så mycket. Men en sak gjorde vi faktiskt som jag vill prata om. Vi var på Barncancergalan i förrgår. Eller det blir ju det stora humorpriset och Barncancergalan. Och det var ju jättefin gala, men det var ju fruktansvärt. Alltså man satt ju och hulka liksom. Ja, det var... Shit, vad sorgligt. Jag var inte beredd på det faktiskt. Nej, kom ihåg, för det var första året vi var där. Och då var det folk som sa, har ni med nästa vecka liksom? Och jag bara, just det. För att man står bara humorpriset, så man tänker sig direkt, härligt, kul program. Men shit, alltså jag satt verkligen... Det var fruktansvärt. Ja, men så har de klippt ihop de här fina montagen där man får följa med familjen och barnens resa. Och så oftast när man ser så här fina montage, då är man van med att det är ett lyckligt slut på den här filmen. Men så är det inte det. Nej. Och det är så här, det är ju det som är verkliga livet, dessvärre. Fruktansvärt. Och så kanske liksom familjen satt där. Och så får man se dem gråta och så sitter man där och delar alla de här känslorna. Så det var ju fint och vackert, samtidigt var det fruktansvärt sorgligt. Ja. Jag har blivit månadsgivare, tycker alla ska bli det. Jag kan inte prata mer om det. Vi slutar prata om det. Men det har vi gjort i veckan. Ja, men jag har 2 roliga grejer som faktiskt hänt i veckan. Kom du på saker? Ja, okay. Vad har vi hänt? Vad är då? Nummer 1. I och med att du var sjuk och tyckte lite synd om dig själv. Du har ju handlat från glassbilen. Det är ju fan en händelse som måste diskuteras. Alltså, shit vad det är dyrt med glassbilen. Ja, det kostade hur mycket som helst. Men du tog ju några megalåda också. Jag tog 20 glassar. Men det var ju antingen var du tvungen att ta typ 6-pack, eller 20-pack, eller typ 30-pack. Jag vill ha 10. Och 6-pack, det var inte på kartan eller? Nej, det var du som sa, jag vill ha den. Snäll som jag är. Det var jag som var sjuk också. Och du bara, den vill jag ha. Ja, jag är lite allt eller inget person. Jag tror den kostade 350 spänn. Jag köpte alltså glass för 350 spänn. Och den var inte så god. Nej, vi har ätit 2 stycken typ. Nej, du har ätit några fler. Ja, jag tryckte i mig ett gäng. Men frysen är ju full med glass. Så, Sen nummer 2.
Vi har hittat en ny location att spela in dansvideos på. Vi hänger i Humlegården numera, så vill ni träffa oss så kom dit tisdagar eller måndagar. Men i alla fall, det är supermysigt där, så fint med alla stora gångar och alla träd och det är som kan säga Lund. Ja, Lundar. men det är inte därför vi gillar vad att heter vara Lund där. i plural? Lundar. Sjukt. Men ja, det är hur mycket hundar som helst i Humlegården. Och så här 100 gårdar och det är så här, ja, tänker Östermalm, det är bara asfina hundar överallt. Men så står vi och spelar in, vi gör en one step each. Så ser vi en golden retriever på håll. Och för er som inte vet det, våran framtida golden retriever, den är redan döpt. Den kommer heta Hugo och kommer vara med oss väldigt snart. Nej, men någon gång i framtiden. Nej, men då ser vi en golden retriever på håll och så du så här noterar den och så här, vad söt. Inte så mycket mer med det. Ja, fast så lät det inte. Det är mer titta vad gosig. Ja, jo. Men jag är så van med det så det är ingen grej för mig. Men så börjar hunden närma sig med ägaren. Och du bara, den kommer in i bild. Den kommer komma in i bild. Och jag bara, nej, det kommer inte den. Så kommer den in i bild och går fram till oss. Och hälsar. Så gosig. Och gosar. Alltså det var så gosigt. Men typ det jag skulle komma till, när hunden kommer fram och gosar och man klappar. Det var väl höjdpunkten på hela veckan. Vad är det mer du ska det var höjdpunkten. Ja. Men det blev en liten frågeställare då. Då vill jag ju fråga ägaren vad hunden heter. Men då undrar jag, hur frågar man vad hunden heter? För att du och jag utgår oftast från att våran Hugo, det är en han. Hane. En hane. Hundar i allmänhet är oftast av det manliga könet i mitt huvud. Det är bara, det har blivit så. Jaha, okej. Ja, här antar jag kön. Ja, det var antagen. Okay. Jajamän. Nej, men så jag vill ju då fråga, vad heter han? Men jag vet inte om det är en han eller hon. Så då måste jag först fråga kön innan jag frågar namn. Eller hur frågar man namn på hundar? Nej, jag vet inte. Vad heter hunden? Kan man inte heller säga. Eller man vill inte säga. Vad heter voven? Då sa jag det. Vad heter gosepojken? Ja, det blir pojken också. Vad heter gosemosan? Vad heter den här fina då? Kan man säga. Och folk säger att influencers inte gör något viktigt, va? Väldigt viktig vecka tycker jag. Handlar på glassbilen och funderar på hur man frågar namn på hundar. Åh, herregud. Det är ändå samhällsnytta vi gör, hörni. Men på tal om samhällsnytta, ska vi introducera våran gäst? Jag tycker vi går vidare. Det här börjar spåra ur redan. Så vet du vad? Innan vi presenterar våran gäst, rulla introt. Okej hörni, det är dags att introducera våran första gäst någonsin i Nino och Julia, de där som dansar podden. Slog mig just att vi aldrig sagt namnet på podden. Nej. Anyways, där sa jag det. Det är fortfarande känsligt ämne. Det är mycket känsligt ämne. Låt oss presentera vår första gäst, Felicia Ekstrand. Välkommen! Jag lägger lite applåder där också. Jättemånga. Tack så mycket. Och du är ju både en kär vän, en kollega. Du har varit med på kanalen sen way back. Du säger kanalen menar du YouTube, inte den här kanalen? Nej, YouTube, jajamän. Ja, några av våra första videos egentligen när vi gjorde shopping challenge. Du har varit med på när vi kör 24 timmar i bilen och mycket mer därtill. Det stämmer. Väldigt ärofyllt att få vara första gästen. Of course. Ja. Vi kände så här, vem är given första gäst? Felicia. Men för de som inte har hängt med, de som inte följt oss på vår kanal, följ oss by the way. Vem är, förutom vår vän, vem är du? Who are you? Who are you? Vem fan är du? Men jag är en tjej som dansar mig genom livet, precis som ni. Ja. Och är det hon där som dansar? Ja, de där som dansar. Eller har ni tryckt på räck? Ja, just det. Ja, det är tryckt på räck. Nej, men jag har dansat mig genom livet precis som er. Och det är ju där vi har funnit varandra också. Så våra vägar har krossats. Exakt. Och försonats. Har de krossats? Krossats, man säger så. Korsats. Eller kanske krossas efter idag. Vi får se. Vem vet, vi kanske blir osams för första gången. Jag kanske det vore ju segt. Nej, men jag har dansat på heltid. Jobbat som dansare och koreograf så länge jag kan minnas. Ja.
Men nu även börjat släppa lite musik. Så spännande. Ja, det är jättekul. Och du har precis släppt din första låt. Ja, det är Tell helt us about galet. it. Den heter Lock Me In och det är tillsammans med en kille som heter Leonardo Yucava. Och den var verkligen perfekt första låt för mig. Allt bara... Det var rätt timing, det var rätt samarbete, allt gick så lätt och smooth och jag hade inte förväntat mig att det skulle vara med och skriva min första låt, utan jag var bara... Det är fett coolt. Ja, Det är fett. ja, det är helt galet, utan jag var bara låter proffsen sköta det, jag kommer hit och gör det jag blir tillsagd, men ändå efter såklart att man vill säga till om vad man tycker om och inte, men jag hade inte förväntat mig att jag skulle vara så delaktig i låten som jag var. Så det är väldigt tacksam över hela den resan. Så att men det är ett nytt kapitel. Men det känns också kul nu när man ska presentera sig för folk. För då är det så här, presenterar mig fortfarande som dansaren eller presenterar mig som artisten. Eller jag vill ju inte exkludera någonting av det. Men det är så himla svårt för att nu ska man börja, det är ändå någonting nytt att presentera. Vi har ju samma, det är väl egentligen inte ett issue, men samma tankegång när det kommer till att presentera oss själva. Det finns ingen självklart ord som presenterar allt vi gör. Nej, Exakt. för vi är ju inte bara dansare. Nej, exakt. Så här, då får ju dansuffluencers, eller jag vet liksom hitta på termen så här, dansare och kreatörer typ blir det ofta. Ja. Men vi är ju inte här för att bara ta en stroll down memory lane. Du är ju här av ett syfte idag. Ja, flera syften, men det är en rolig grej. En rolig grej. Du är bara här för en anledning. Inget annat. Felicia ska ju grilla oss lite idag, va? Och jag har faktiskt ingen koll på vad du har förberett eller inte förberett. Men du har fått i uppgift egentligen att grilla oss. Och det är ju tolkningsfråga på den. Ja. Jag sa till Felicia, ställ frågor som du tror folk vill veta om oss som vi själva inte vet. För ifall vi lägger ut en frågestund då får vi ju ganska snälla frågor. Men det kanske är så här andra frågor, jag vet inte. Feel free, det kan vara favoritfärg också, I don't know. Men... Nej, det har ju verkligen varit ärofyllt att få det här uppdraget, men väldigt, väldigt kul. Och jag har funderat i många olika vinklar. Och sen är det ju också jättesvårt att veta så här, vilken nivå lägger man sig på. Och så att, men jag hoppas att ni blir nöjda med det. Och till detta då så har jag förberett. Oj. Felicia grillar. Nu tar Felicia upp någonting här. Visa kameran. Jag har gjort manuskort och jag har klippt in mig själv i mitten. Alltså, får jag se. Älskar. Alltså magiskt. För er som inte kollar, precis, du har fixat manuskort och det är omslagsbilden från podden och Felicia har klippt in sig själv i mitten. Jag måste ha kort på det här. Alltså magiskt. Ja, det där är kul. Och det är ju faktiskt bra. En bild från när ni egentligen står på vardera sida om mig. Ja, det är från Gröna mig. Lund, eller? Ja, det är från Gröna Lund. Den passade jättebra. Vad roligt. Hon har gått in för så att... Jag sa det så här, är det någon som ska göra det här så är det Felicia. För hon kommer verkligen gå in för det. Well. Obviously. Ja, men såklart. Man kan ju inte sitta med mobiltelefonen här, känner jag. Please. Och jag tänker att vi egentligen bara drar igång. Jag är lite nervös. Jag vet inte. Är ni nervösa? Jag är skitnervös för att jag känner mig som en öppen bok. Men det kanske jag inte är. Jag kanske har helt fel om mig själv. Okej, då börjar vi med: har du någonsin haft ett fake-konto för att smygtitta på någon? Och vem då i sådana fall? Oj, jag kan inte svara rakt på den frågan för att jag har ju flera konton i och med Nine Media som du nämnde förut och i egna sidor. Så jag har använt de kontona för att kolla på personer som inte vill att kanske Nino ska kolla på deras sidor. Så jag har inte skapat en fake-profil. Men jag har ju använt andra profiler för att tjuvkika, absolut. Och Julia då? Jag har glömt, men det ringde en klocka när du sa det. Att jag tror jag hade ett konto som var lite anonymt, men det var inte för att liksom gå in på någon speciell person. Nej. Det var mest att jag hade någon som jag typ kunde gilla mina egna bilder på för att vara likes typ. Ja. Men jag kommer inte ihåg vad det hette, men jag är inte säker, jag kanske ljuger, jag kanske har drömt där. Men jag bara för mig det. Men annars är det som Nina att jag varit inne på alla våra andra konton och sökt på saker eller folk som man vill kolla upp, men så vill jag inte att det ska vara mitt namn typ.
Ja, men toppen. men inte något mer luskande i det där faktiskt. Vem har du kollat på då? Vem har du kollat på? Men typ dig kanske, innan vi blev ihop. Ja, Damn. men jag har alltid haft ett öga för dig, det vet du. Då går vi raskt vidare till fråga 2. Finns det något samarbete ni nu i efterhand ångrar att ni har marknadsfört? Absolut. Fast den här frågan kan ju, det är en definitionsfråga. Ångrar du att du, eller så här då. Då får du svara på varför du har ångrat det. Ja, jag fattar. Ja. Nu minns jag inte så mycket, men det jag menar är alltså absolut, det var att vi gjort samarbeten som jag inte tycker om, men jag menar inte just med själva företaget, att jag inte har stått bakom företaget, men vi har gjort samarbeten som Alltså det kan ju finnas det också. Ja, men du måste vara tydlig med vad du menar. Absolut, men det har säkert hänt, för i början när vi testade på detta, då fick vi kanske många små samarbeten och vi var så här, hur gör man? Visst, det låter väl bra. Och så var det kast, men jag kom inte på något företag som vi inte står bakom. Nej, men jag ångrar, eller det var inte... Men vi kan komma till det mer seriösa sen. Okay. Ta det roliga först, för jag vet vad du tänker för banor ungefär. Okej. Så något samarbete du inte kan stå för om du går på din första tanke. Eller något som du ångrar. Jag snarare. tänker alla de här barnsliga samarbeten vi har gjort. Ja, men du får langa ett exempel. Typ Cartoon Network. Och vad var det för samarbete då, för de som inte vet? Ja, jag kommer typ inte ens ihåg. Vi gjorde samarbete med Cartoon Network. Jag gillar Cartoon Network, så det är inte så att jag är emot företaget. Så det är inte så att du kollar på något Cartoon Network idag? Nej, men jag är uppväxt med Cartoon Network. Ja, men det är en annan sak. Ja, men då fick vi göra Texas samarbete. laboratorium. Typ som är väldigt smart. Ja, alltså jag är uppvuxen verkligen framför Cartoon Network. Men vi var tvungna att göra lite videos, eller tvungna. Vi gjorde videos i alla fall till ett barnprogram då som inte jag kommer ihåg vad det hette nu ens. Det här var massa år sedan. Var det det typ är 2021? Många år sedan, och Ja, det var typ, och önskemålen på den här briefen var så konstiga. Vi fattade ingenting, men vi var så här, då gör vi. Skulle Julia kunna vara utklädd till Buttran i Powerpuff? Det var alltså det hade varit bättre. Okay. Alltså, jag var en alien i en sekvens. Jag var helt grönmålad och hade så här myggbriller på mig. Och folie, inlindad folie. Ja, asfult. Sen var det någon scen vi skulle äta pizza och var helt jävla crazy. Jag typ stod upp och ner på vårt gamla köksbord och käkade pizza och kameran var här och det var close-up och du åt broccoli och skulle... Du hatade det i videon och så här. Och så åt jag pizza och bara jag kan inte ens prata om jag får cringe. Alltså jag har en liten minnesbild av det, men vi måste typ nästan kolla på det här efteråt. Ja. Nej, men det värsta är, det är en annan som är värre. Okej. Det var samma samarbete, samma program, men vi skulle kasta saker i vattnet, typ en tomat i vattnet för att se om den flöt. Just det. Och då kände du... Då stod vi i Ljusdal och Ninos kompis Lars, alltså återigen, han nämns mycket i den podden. Han är med i varje avsnitt. Då fick han stå och filma oss, det var iskallt och där så vi kastade frukter i vattnet. Han bara, what the fuck is wrong with you? Sådana samarbeten. We're not friends anymore. Sådana samarbeten i början när man bara så här, okej, man typ blev lite överkörd typ. Idag kan vi ju med samarbete, då jobbar vi fram något som passar våra kanaler och något som vi gör. Men i början så var man inte så cool och stark. Man stod inte på sig. Man bara, säger du att jag ska göra så gör jag så. Man blev överkörd. Ja, men ni testade ju också era vingar lite där ju i början. Alltså ni lärde er ju både branschen men också liksom do's and don'ts. Ja, och så jobbade vi med kanske folk då som pushade oss och sa, jo men det är jättebra, det är rätt riktning och sånt där. Och vi bara okej och sånt där. Man var lite så de samarbetena jag kan inte ens kolla på dem, jag kan inte ens prata om dem. Men det är fortfarande som But here we are talking about men det är samarbeten du ångrar. Ja, men inte med företaget. Men jag skulle inte säga att vi gjort något samarbete som vi inte kan stå för det har faktiskt alltid varit duktiga på att säga nej till saker som vi inte är bekväma med. Typ, det är precis det jag menar. Ja, men jag försöker sätta ord på det. Vi har ju aldrig gjort kasinoreklam. Typ så här Red Bull säger vi gärna nej till. Alla typer av de här som har poppat upp nu så här, vad heter de? Inte snus men vitt nikotin eller vad heter det? Ja, men jag vet inte. Vi kan ju inte sånt där. Nej. Det är fel personer att fråga. Men sånt har ju bara poppat upp överallt och sådana förfrågningar har vi fått flera gånger, men det har vi alltid sagt nej till. Det är kul att ni tog upp det, för att det är ju en annan fråga ifall det är något liksom märke eller bransch ni oavsett budget skulle säga nej till. Och det kommer vi in på lite. För mig är det kasino. Ja, kasino och tobak, nikotin, allt det där. Vi fick en fråga en gång om sugar dating. Alltså dejta så här sugar daddies, någon så här hemsida.
Och det är också sån här grej. Aldrig i livet. Nej. Aldrig i livet. Men vad tycker ni är skillnaden på Celsius och Red Bull? Ja, det var du som sa det. Jag vet inte vad du pratar om. Nej, men alltså jag kan inte forskningen bakom så, men jag vet inte. Bara i mitt huvud vad jag har fått höra till mig, kan jag jättefel nu, men det känns som det finns massa grejer i Red Bull som inte finns i de andra. Typ taurin, alltså sådana grejer. Ja, okej, men det där får du nog Ja, men jag sa ju söka precis lite att mer jag har på. inte forskningen bakom. Nej, men jag tror jag har i Red Bull. Alltså battlet i veckan var ju med Red Bull. Alltså, Var vi där då? nej, det var vi inte för jag var sjuk. Eller även om vi varit där var vi ju inte samarbete med dem. Nej, jag menar med att Red Bull är väl ingen dålig sak. Jag dricker Red Bull när vi har giggat och sånt. Då finns det alltid Red Bull innan i logen. Jag vet dricker inte. Red Bull. Jag har bara varit skeptisk inställd mot Red Bull i allmänhet. Ja. Sen är det inget jag dricker heller. Nej, tycker men inte jag om det har så. ingen aning. Jag köper inte Red Bull, men jag dricker det på gig. Ja. Du I får don't kolla know. upp det. Så här då. Jag blir Skulle jag få skulle jag få ett samarbetsförfrågan av dem, då skulle jag behöva göra väldigt mycket research innan. Min spontana inställning är att jag är skeptisk jämfört med de andra. Sen kanske det är samma sak. Men jag har bara hört dåligt genom åren. Okej, partners, de kompletterar ju oftast varandra. Vare sig det är partners i en relation eller partners på jobb. Och ni delar ju partnerskapet i båda facken, många, så att säga. Många delar. Och då skulle jag vilja att ni tänker och berättar en sak som ni känner att den andra personen är starkare än dig på. Som du egentligen känner, jag önskar att jag var den som var lite starkare på det här. Okay. Så jag vill inte säga avundsjuk, men att det är ändå lite så här, jag hade gärna varit den av oss som är lite vassare på det här. Oj. Ja, jag har en sak med en gång. Ja, men börja du då. Jag sa det till dig nyss. Nino har han är väldigt duktig socialt. Och vi båda är väldigt sociala människor. Men jag tänkte precis säga, skämtar du med att du inte är bra socialt? Nej, men jag är väldigt social, men Nino, han har den här extra sparken. Han kommer ihåg saker. Så när han träffar någon, då kommer han ihåg att vi har träffat den här personen. Han kan säga namn, han kan säga hur gick det med det där, och jag är så här. Och då kan han också ha det bildar en ny konversation som blir intressant och djupare. Du kan connecta med människor på ett sätt och bli ganska tight med dem. För mig är det ganska så här, jag men du snackar ju i vardagen. Ja. Men han hittar en connection med någon ganska snabbt. Ja, du är duktig på det. Det hände idag här utanför. Jag säger hej, så jag bara till personen, och du börjar direkt med ett samtal med den här personen. Och så slutade det med att vi stod där och skrattade. Man bara, jag trodde det var jag som var den charmiga personen. Det hade jag velat vara lite mer, lika charmig som Nino kan vara. Inte när han är hungrig, men annars. Låt mig höra, vad tycker du? Jag håller på att välja här i skallen. Ja, det finns så många egenskaper som du vill vara lika bra som mig på. Men gud, jag blir nästan lite, jag vill ju träffa den här charmigen nu, höll jag på att säga. Inte vad du inte brukar vara charmig, men jag menar så här, vi är ju väldigt nära vänner. Nej, no. Kärlek. Jag skickar kärlek. Jag känner bara målar. Nej, men jag tror att till exempel jag och Julia, vi har ju när vi har varit på turné och sånt, jag har fått bevittna Julia i sin small talk action. Men jag jag har inte riktigt fått göra det lika mycket med dig, för att du och jag, vi ses ju alltid i våran Alltså jag och Julia har väldigt olika typer av small talk. Ja, exakt, och det var det jag menade att så här, det hade varit jag hoppas att jag inom snar framtid får en liten Julias är snarare mer small never ending talk. Ja. Jag kan småtalka. Men det är ju därför jag och Julia funkar så bra ihop, för att jag är en sån som inte orkar om det inte är något intressant. Så jag sitter ju bara Felicia vänder ryggen och jag bara, berätta mer! Och jag bara, varför vill hon höra mer om den här tråden som var grön och lite svart och det liksom. Alltså så Julia. Vad menar du att den var grön? Vilken typ av grön? Menar du mörkgrön eller ljusgrön? Nej, men det är en konst. Ja, men det är verkligen no hard feelings. Jag kan småtalka, men Nino kan ju ta det till ett steg att få folk att skratta. Ja. Och liksom connecta på ett djupare plan. Ja. Men jag är väldigt tacksam för att jag inte ligger och skrapar på ytan hos dig. Vi är ju vi är ju flocken. Vi är flocken. Vi är flocken. Yes. Okay. Men jag vill höra fortfarande, vad är det du tycker jag är bra på?
Kommer inte på det. Det Men kommer jag har dra så här två jag tråkigt. väljer mellan. Jag måste Städa, bara sortera i huvudet. laga mat. Nej, men om jag skulle välja någonting som jag är avundsjuk på hos dig som jag önskar att jag hade den egenskapen mer, det är att du är väldigt duktig på att jobba fokuserat. Vilket är ändå förvånansvärt för att vara dig. För du är oftast en väldigt ofokuserad människa. Men till att säga att vi har schemat är tajt och liksom, den här videon måste redigeras färdigt idag. Då kan du sitta alltså typ 4 timmar i sträck och bara redigera den utan att göra något annat. Det stämmer ju inte. Jo, jag tycker... Jag har ju telefonen också och sitter och bara, fan vart var jag? Och så... Jo, men jag är den som, när jag ska redigera, jag börjar ju kolla ny kamerautrustning istället liksom. Ja, men det är det jag menar. Det är därför det går så långsamt när vi jobbar, för att du gör andra saker. Men där menar att du är mycket mer fokuserad än mig i alla fall. Jag tänker att jag måste förklara det så jag kan allt annat. För jag blir stressad om det ligger och hänger över mig. Men du säger manjana. Men jag tycker det är så tråkigt att redigera långa grejer. Så börjar jag tänka på annat och jag vill kolla den utrustningen, eller jag vill svara på det mejl istället, eller betala den fakturan eller... Vänta, var det här det du hade på mig? Jag valde uppenbarligen fel. It's a trap, it's a trap, it's a trap. Mayday, abort mission. Nej, men okej. Jag valde mellan annan också, du kan få den då. Jag kan göra om det i mening lite. I get shit done, you don't. That's what I do. Hörru, vill du ha den andra eller? Ge mig den då. Låt oss Jag är höra. så bitchy för. Men jag tänker att jag ska komma och säga laga mat. Det är så tråkigt. Nej, vet du vad? Du kan få en bra. Okej. I'm here for it. Yes. I'm waiting. Jag tycker du är väldigt fin mot dina vänner och duktig på att prioritera dem jämfört med mig. Du vet hur jag är. Jag gör mig ofta bakom att jag har mycket jobb att göra, eller det finns, men jag hinner inte träffa den, eller nej men jag måste göra här och där. Och du är ofta den som pushar mig till att dra ut och träffa mina vänner. Sen säger jag inte att du är toppen heller. Nej, det är jag inte. Men du är mycket bättre än mig. Jag kan absolut förbättras. Och det är ju något jag hade velat vara mer som dig på. När det kommer till att ta tag och träffa sina vänner. Men du gör ju inte det för att du skyddar dig bakom jobb, för att du har så mycket jobb att göra, för att du inte har jobbat när du ska, för att kolla på andra saker. Ja, då räddar du ut det också. Jag är ledsen alla mina vänner. Nej, men det håller jag med om. Jag kan bli bättre på det, men du är faktiskt riktigt dålig på det. Jajamän. Nästa! Next please. Next please. Snabbt som fan. Innan stämningen sjunker drastiskt i studion. Okej, och den här ska ni svara på åt varandra. Oj. Om den andra personen, tror det eller ej, har råkat begå ett brott och behöver hjälp att gömma bevisen, vem tror du att den andra skulle ringa och varför? Ni får ej välja varandra eller en familjemedlem. Oj, okej, jag tänkte säga din mamma. Men hon får inte vara med. Då hade du ringt Alex. Ja, 100%. Ja. Eller, vänta, gömma undan bevisen. För Alex det hade liksom en smart lösning. Han hade kunnat hjälpa. Han hade så här... Fan mannen, det där funkar inte. Och så hade han hjälpt dig. Ja, jag ser framför mig. Han hade kommit på, vart gräven är ner. Ja, eller så hade jag ringt min polare Thomas hemma i Ljusdal som bor på landet. Där finns det många ställen att gömma saker. Där ingen kollar. Hade han kunnat liksom hålla tyst? Man måste ju också tänka att den här personen liksom under vittne och så den behöver ju inte bara kunna gömma den. Du ber ju också den här personen begå ett brott för dig. Och den personen kommer säga ja, let's do it. Nej, då får det bli Alex faktiskt. Han har ju talets gåva också, så han skulle, om någon skulle fråga han så skulle han kunna... Han hade snackat så jävla bra. Alltså han hade snackat på. Jag hade också ringt Alex. Vi alla ringer Alex. Skönt att vi etablerar att jag har en till vän alltså. Skönt, om inte ens jag som tog upp det. Ja. Så jag har 2. Okej, du. Ja. Nej, men det lär ju bli damen som sitter här alltså. Tror du det? Ja. Pick me! Tror du verkligen det? Nej, men 100%. Ja. Ja. Kul. Det hade jag gjort. Ja. Med motivering. Ja, men, nej, men jag vet inte hur jag ska... Får man säga att du är en bad bitch? Yes, you can tell me. You can tell me.
You can tell me. Ja, motiveringen är färdig tror jag. You can... Okay. Hon skulle take it to the grave. Men okej, men Julia, du då? Eller... Är det såhär, varför jag hade valt dig? Pick me line. Och Julia, vad tycker du då? Bad bitch är tagen. Vad du vet. Hitta på din egen. Vad tycker du? Ja, men Nina förklarar det ändå, Alex. Nej, men om jag skulle utveckla mitt svar. Alltså, nu snor jag ännu mer från dig. Perfekt. Nej, men du är fan lösningsorienterad. Alltså, är det en knipa då kan man räkna med dig. Vad här. You get shit done. Och så hade du inte blivit så stressad tror jag. Du hade hållit dig hyfsat lugn. Tror jag. Och så hade du försökt komma på med lösningar som du sa. Och så hade du hjälpt mig gömma dem. Och så hade du sen kunnat hålla käften. Men och du har jobbat som turnéledare och projektledare. Du, så här, du är van att lösa saker. Okej. Nu får ni svara individuellt. Vad går gränsen till otrohet för dig? När man gör någonting som man inte är bekväm att berätta för den andra. När man underhåller någonting så man vet inom sig att det här är fel. Det skulle jag säga är otrohet. Jag menar, det här är också en grej som jag avskyr på. Du har alltid så bra svar på saker. Du kan svenska liksom. Men annars sitter du bara och letar ord. Ja, det du sa. Och då skulle jag ta ett steg bara ett steg längre. Jag tycker ändå det när man skriver, när man har intentioner, alltså man skriver till någon. Inte bara hej, vad gör du, utan lite mer när det blir opassande. Redan där tycker jag. Men att det är en flörtig stämning eller bara att man har en konversation utan att det är etablerat att det är lite flörtigt? Flörtig stämning tycker jag inte är något problem, men mer att man liksom kanske blir involverad i varandras vardag typ. Eller, nej, men det tycker jag ändå, men typ vad kanske ja, men något som är opassande, typ ge lite för mycket komplimanger eller säger att de ska ses eller ännu värre att de skriver saker de vill göra med andra. Där tycker jag, så redan på skrift om intentionen är något annat, då tycker jag det. Varför skriver du med den här tjejen? Ja, för att om men man ska... du får gärna skriva och vara flörtig och sånt, det har jag inga problem med. Ja, det uppskattar inte jag om du är, men... Nej, men du fattar vad jag menar, flörtig, alltså... Nej, fattar inte vad du menar. Men du menar mer charmigt, alltså, typ, att man är alltså, så här... Det är ju en helt inte, annan sak att vara jag charmig. menar inte att du ska slide in till folks DM bara. Tjena. Got a free pass. Hade du en bra helg? Helgen? Om du skulle typ skriva till en tjej, slide in i någons DM och bara typ, fan vad du var snygg. Där. Ja. Tycker jag den gränsen går. Ja, för man ska bryta ner ordet alltså otrogen. Alltså, för oftast, vissa kanske drar gränsen vid så här, ja, men när det är fysiskt med någon annan, men alltså, som du sa redan där, det exempel om jag slide in i någon annans DM och skriver en sån, då har jag redan varit icke-trogen. Exakt. Jag tycker ändå det är, ja, jag tycker, ja. Jag köper båda svar. Det är it's okay to disagree. Eller, vem disagree? Jag tänkte jag bara, vi håller väl med varandra. Jag bara, då tycker du inte vi har rätt? Jag håller med er, det är okej att disagree. Jag bara, håller du inte med oss? Please continue, bad bitch. Det är okej att tycka olika. Men vi tyckte ju lika. Hon försöker verkligen få ut någonting här. Jag köper vad du säger, det är okej att tycka olika. Somebody's getting fired. Nej, alla förstår vad jag menar. Ja. Let's move on. Yes. Okej. Vilket skönhetsideal påverkar eller har tidigare påverkat dig mest? Smalhetsen. Punkt. Alltså liksom, nej, men vad ska jag säga, den är ju fruktansvärd. Det är okej att tycka olika. Ja, men typ, jag är ju född på 90-talet och då var det ju en extrem smalhet som man var liten, det man uppväxt med, så pinsmala modeller, och man var liten, man snackade om sånt. Vi kollade ju på OC också, bara en sån grej, hur de liksom Ja, men snälla Disney-prinsessorna. Ja, alltså allt, Barbies, allting som smalhet sen. Och sen tyckte jag ändå det försvann lite. Det blev en liten curvy kurva. Men nu tycker jag den är tillbaka. Ja. Smalhet sen.
Den skönhetsidealet har påverkat mig mest. Alltså, jag ska samla mig in i ett ord. Som blir 2 ord i mitt huvud nu kommer jag på. Zac Efron. Alltså, liksom... Håret, eller vad menar du? Nej, vi snackar om fysiken. Alltså, men Zac Efron... Jag tyckte du sa musiken. Jag bara, vad i helvete? Hörrni, jag ska berätta någonting ganska känsligt nu. Kan vi skärpa till oss? Kan jag få er uppmärksamhet, tack? Dry! Förlåt Nina. musiken. Jag väntar. Förlåt älskling. Fortsätt. Om jag har allas uppmärksamhet. Nej men, lite som du snackade om där 90-talet, fast det är också en grej fortfarande idag för oss killar, men Zac Efron då som exempel. Kolla på High School Musical-filmerna när jag växte upp. Och vad var man när man kikade på dem? Man gick högstadiet / gymnasiet, kommer inte ihåg när filmerna släpptes. Och så Zac Efron då ska ju spela samma ålder som jag var. Och så kollar man på filmerna och så undrar man varför han så jävla rippad och alltså ser så vuxen ut, men inte jag. Men det man inte fattade då, det är att han kanske är närmare 30 när han gör den här rollen, men har en spelålder på 16. Men det fattar inte jag som 16-åring. Nej. Och så jämför jag mig med honom. Och tycker jag ser ut som skit. Och så var det med alla filmstjärnor, så just de här ungdomsserierna, OC, One Tree Hill, alla dem. Chad Michael Murray, One Tree Hill. Det är ju inte så att han var sin faktiska spelålder, vilket förmodligen var typ 16 då han gick i high school. Ja. By the way, han ser likadan ut än idag liksom. Och så sitter man där som 16-åring och jämför sig. Och också, vi ska fortsätta med Zac Efron. Legend, by the way. Typ Baywatch-filmen. Ja. Alltså, jag läste lite om alltså, vad ska man säga, träningsschemat och så som han körde inför det. Och han har sagt att han kommer aldrig göra en sån roll igen, för att det var det värsta han har gjort i hela sitt liv. För att så som han ser ut i filmen där, det är ju inte så de ser ut i verkliga livet sen. Nej. Och det är lätt att glömma bort det när man sitter och kikar på de här filmerna. Verkligen, att de har liksom ett helt team och lampor för 200 000. Ja, det är någon som kommer och väcker dem på morgonen. Här, ät det här. Alltså, deras jobb inför filmen är ju att se ut på ett visst sätt. Ja, men det är det ju verkligen. Så det är ju något man påverkades av jävligt mycket när man var yngre. Men idag har man ju fattat, man förstår de här grejerna som att men det är inte så de faktiskt ser ut på riktigt sen. Nej. Men det visste man inte som 16-åring. Nej, såklart. Men så var det ju för oss också. Det var lite senare dock, men typ när Transformers kom. Och så har vi Megan Fox. Och så är hon skitsnygg och så ska hon vara i samma ålder som mig. Ja. På gymnasiet liksom. Man bara, ¿qué pasa? Hon är ju en vuxen kvinna i den sitter filmen. Man där liksom. och klämmer en finne liksom. Man bara, va? Ja. Ja, hon är ju supermodell liksom. Sitter man där själv och bara... Nu sitter vi alla här och supermodeller och vuxna liksom. Det är, jag blev en Megan Fox. Allt som krävdes för att växa upp så blev alla Megan Fox och Troy Bolton. Nej, men jag fattar vad du menar. Verkligen. Det var intressant att höra. I slutet av varje YouTube-film så brukar främst Nino säga: glöm inte bort att ni är grymma precis som ni är. Kolla, Felicia till och med koll på den. Jag kan den också. Och då är min fråga, tycker ni personligen att ni är grymma precis som ni är? Aj. Tyckte att det var en fin fråga. Ja, vad börjar du? Men det finns väl inte ett rakt svar på den egentligen. Jag tycker absolut att jag är grym precis som jag är. Men sen handlar det om att jag strävar hela tiden efter att bli bättre inom det jag gör. Men hur duktig jag är på att utföra mitt jobb och min konstform är ju en helt annan sak ifrån hur jag är som person och den jag är. Och den jag är, Nino, snart 32 år gammal. Jag trivs jättebra med mig själv och älskar mig själv precis som jag är idag. Vill inte ändra på någonting egentligen. Men sen jag som dansare och content-kreatör, där är jag så mycket mer som jag vill uppnå och förbättra och
saker som jag vill, ja men, vad ska man säga, en massa mål som jag vill uppnå. Så där är ju, jag tycker fortfarande jag är grym, men jag är inte nöjd. Så jag vet inte, det är egentligen två olika grejer att vara, om man tycker att jag är grym eller vara nöjd med mig själv. Ja. Och yrkesmässigt är jag inte nöjd än och kommer förmodligen aldrig bli, men jag tycker fortfarande jag är jävligt grym på det jag gör. Ja, grym där du är idag med det. Så liksom det är ett lite luddigt svar. Ja, men jag tyckte ändå att det var ett tydligt svar. Jag tyckte ändå det var... Ja, det har ju talets gåva. För att alla... Nej, men man har ju alla mål som man strävar efter och man vill alltid bli en bättre version av sig själv. Men det hindrar ju inte att man inte är att grym och perfekt är precis grym som man är. Precis. Ja. Ja, nu ska jag säga något. Kom igen, du svenska läraren. Kommer talpinnen. Nej, men jag kommer vara tråkig och typ säga att I agree to disagree. Nej, men I agree. Jag håller med dig. Att grundkänslan, är det som är självkänsla? Jag har svårt att skilja på dem. Självkänsla är ju känslan liksom, hur man känner om sig själv. Sen självförtroendet är ju ens uppfattning hur väl man kan genomföra saker. Men sen grundkänslan, det är väl liksom min alltså känslan som ligger i grunden. Det är så här, jag är grym. Och så har man lite som en brainstorming. Då är grundkänslan det du sätter i mitten. Okay. Och det andra är lite, för du kan ju ha en grundkänsla av att jag kan flyga. Ja. Och sen så kan det vara lite liksom faktorer runt om som kanske liksom I see. Jo, men jag skulle väl ändå säga att jag håller med dig helt. Man är ju där, men direkt kommer ju så här fast men i huvudet liksom. Så jag håller med dig att man vill bli bättre och jag vet jättemycket saker jag kan förbättra. Och i mitt huvud finns det någonstans där jag tänker att då, när jag förbättrat det, då kan jag vara nöjd med mig själv. Och det är ju sorgligt. Men jag kan också, grundkänslan är ju inte att jag är värdelös. Den är liksom att jag är bra som jag är, men vänta lite bara. Lite den. Så det du sa, liksom att man har mål att sträva efter. Ja. Men viktigt att tillägga, precis som jag just sa, att ingen av oss kommer förmodligen vara nöjda. Nej, jag kommer aldrig med det. Alltså, när man uppnår något man har jobbat för, då går man ju på nästa mål. Exakt. Så att man måste komma ihåg den här grundkänslan, för annars kommer man aldrig tycka att man är grym. Nej, om man baserar det på det. Nej, precis. Speciellt liksom med ett sånt jobb som vi har. Ja. Och man utvecklar så mycket med detaljer hela tiden så att man hinner ju inte heller liksom stanna upp, upplever jag, och så klappa sig på axeln. Nej, gud nej. Jag tycker att jag försöker liksom bli bättre på det. Och framförallt efter gig så försöker jag alltid så vara öppen för att så här, gänget ska typ ta en öl eller äta tillsammans samma dag, för att också bara så här, inte ses, repa, utföra och sen så liksom släpper man det bara, utan bara få en liten sån här kul gänget, vi gjorde det här. Så bara liksom njuta lite av vart man är också. Att det bara stanna upp och reflektera bara. Jag gjorde det där. Det gick bra. Kul. Det brukar du och jag göra också när vi har gjort stora grejer och gå ut och fira på något sätt eller käka något eller... Brukar vi försöker. Ja, men när vi har gjort stora grejer liksom. Om det så bara så här, vi säger till varandra skål med våran cola i soffan liksom. Vi försöker bara nej, men jag menar små grejerna. Vadå? Nej, jag menar som en bra grej. Vi tar ju med små grejerna, men bra jobbat, skål för det här. Ja. Inte hemma i soffan bara. Vi brukar göra något speciellt. Nej, vi brukar beställa hem mat. Är det så illa? Ja, men hörni, jag är en sån person som tycker att det kan vara göttigare än att gå ut på en restaurang. Absolut. Jag har alltid varit så på typ alla hjärtans dag, sådana liksom stora event eller man ska fira typ när man är i en relation. Jag är alltid så, ska vi inte bara beställa en jävligt bra liksom take out och sitta och skåla här liksom. Så jag tycker inte att det är något fel på att skåla i soffan heller. Nej. Vill jag bara flika in med. Den här är en djup fråga, men försök att hålla det kort. Vad är du mest rädd för? Och nu menar inte jag fobimässigt, utan jag menar vad är du rädd för? Jag är mest rädd för att någonting dåligt ska hända. Alltså någonting fruktansvärt. Alltså det kan vara dödsfall eller bli rånad, men på något sätt den här känslan att förlora någonting som man tar för givet. Det kan jag vad det än är, men att någonting dåligt händer mig som sätter mig
som förändrar mitt liv, det är jag rädd för. Döden för mig. Livrädd för döden och vad som händer efteråt. Men sen också, alltså ju äldre man blir, där kan ni också säkert känna igen er i, men att livet går fan bara snabbare och snabbare och snabbare. Alltså en vecka är obefintlig numera. Och då blir jag så här lite orolig, fan, man har, beroende på hur gammal man blir, och man har snart levt halva sitt liv. Hur snabbt kommer andra halvan gå? Ja. Alltså jag är bara rädd att man sitter där en dag och bara livet har passerat och that was it liksom. Det är jag livrädd för. Vilket också får mig att uppskatta livet här och nu och försöka så här, är det något jag vill göra så gör det nu, vänta inte. Nej. Men ja, det skrämmer skiten ur mig. Ja, men då... Kul! Roliga frågor! Ja, men alltså, tack. jag måste säga, shit vad du har gått in för det. Ja. Alltså, jag sa ju att det skulle vara så, men du överträffade mina förväntningar. Är det sant? You really I'm did. so happy. Bravo, du får komma Thank tillbaka you. och grilla oss. Thank Det här you. var kul. Ja, det var väldigt som kul. sagt, tycker ni att Lisa ska komma tillbaka och köra en del 2 så får ni kommentera. Och vi ska försöka ge kortare svar. Jag kände att det blev en bok på varje. Men med det sagt, jag tycker det är dags för det roligaste, höll jag på att säga. Nu är det vi som ställer frågor till dig, Felicia. Är det jag som var veckans googling idag? Alla. Rulla klippet. Veckans googling. Veckans googling. Dags för Veckans googling. Veckans googling. Jag har förberett. Så jag kan mina 3 huvud utan till. Ja, jag måste in och kolla. Börjar du då, Julia? Har du koll på upplägget? Men upplägget är ju följande, att man får välja 3 stycken saker man har googlat på senaste veckan, och nu efter förra veckans poddavsnitt så fick vi ju lära oss att det behöver inte vara de 3 senaste, utan man får välja på sin historiklista helt enkelt. Ja. Men jag har 3 stycken, ska jag ta dem en gång då? Jag tar det som ett ja. Ja. Första är This is a thing, Roxette-turné. Lena Philipsson ska ersätta Marie Fredriksson i Roxette och de ska gå ut på en världsturné. Va? Världsturné? Ja, eller jag vet inte om det är världs, men just nu i alla fall Sydafrika och Australien. Det finns en turnélista. Så Lena Philipsson ska köra med Per Gessle. Det är ändå en stor grej. Det är en duo. Ja, min första tanke är weird. Ja, det var faktiskt min första tanke bara, och så blev det så här, ja fast ändå inte, hon är lite rockig och rolig och skön och kan göra det mesta. Och... Ska hon kliva in hennes skor? Jag vet inte. Lite stora skor att fylla kanske. Jag tycker ändå, jag ser det ändå på något sätt. Jag var lite inne på det, men nu ser jag det. Jag tror rösten skulle kunna funka i låtarna. Men det är ändå stort, alltså deras turnéschema, det är inte i Sverige. Nej. Det är stora grejer liksom. Kul. Ja, det finns en anledning varför Gessle har typ en hel jävla Ferrari-kollektion hemma satt. Jag tyckte det var fett, jag tyckte det var en stor nyhet. Jag var chockad att jag inte hört det innan. Ja, jag hade inte heller hört om det. Jag tycker det är en jättegrej. Alltså Roxette och ABBA, det är ju Sveriges liksom 2 största. Hallå! No. Okej, jag går vidare. Vi ska inte ta en i taget. Eller om ni har ni hittat? För mig spelar det ingen roll. Vi tar mina. Nu ändrar vi inte upplägget här. Nej, men visst brukar det vara alla 3 på en gång. Jajamän. Det skedde Jag har för så mig förra många. veckan. Jag ber om ursäkt. Jag gjorde samma misstag förra veckan också. Och då är det Ruslana. Om jag säger Ukrainas bidrag typ så här i Eurovision typ så här 2004, 2003, jag kommer inte ihåg så många året nu. Wild Dances eller Wild Dancing heter det. Ja. Kommer du inte ihåg den? Nej. Mm. Jaha, den! Ja. Och vad fick dig att tänka på just den? Ja, Du kollade på mig. Vi kom in på Spotify och så kom vi in på någon Eurovision-lista. Och så kom den på och jag bara, den är fan fet. Den är legendarisk. Fattar ni, typ 20 år sedan. Ish. Och med hennes dans, alltså hon är helt, om man kollar på den nu, vilket jag gjorde då när jag googlade upp den. Och då fick jag ju hela bidraget och då börjar med så här 2 tvillingar så då blåser och står horn och sen kommer hon in och dansar och sjunger och hennes hår bara. Det är fett kul att kolla på. För er som inte vet det så Julia är värsta Mello och Eurovision-nörden. I know the history. Så därför vet hon året också. Jag skulle bara säga, jag är inte säker på året, men jag vill bara säga att det är ikoniskt, det är legendariskt, man måste veta det. Och låten är fet. Ge oss din 3:e tack. Min 3:e har så många...
Okej, det här är en stad och jag är lite osäker på hur man uttalar den. Bogota eller Bogota. Ja, Bogota. Säger man Bogota? Jag tror det, de säger Bogota. så i Casa de Papel. Bogota. Ja, säger de. för det visst För är att det det är en namn. apostrof på A tror jag. För Bogota. han Ja, där. heter väl så? Ja, ena av exakt. dem. En av dem. Exakt. Det är Och det ligger ens i pappa. Colombia. Ja. Och det jag googlar på för att jag har en kompis som är därifrån eller adopterad därifrån. Och när hon sa det till mig, jag visste inte om det. Nej. Och då blev jag så här väldigt så här nyfiken. Då vill jag googla upp så här att det här är lite nörderi för mig, eller det är sån jag är. Jag vill googla upp så här, var ligger det? Hur många invånare? Hur ser det ut? Värmen? Vad äter man? Vad är det typiskt det? Jag blir helt så här. Här kommer Julias small talk in. Så jag blir helt, och jag visste ingenting om den här staden. Visste inte ens man uttalar. Nej. Så nu är jag helt så här inne, hela min sökhistorik är så här fuck dem. Ja, det var mina 3. Det var en härlig blandning. Ja, det var det verkligen. Min 4:e är glassbilen Tider. Ska vi köra damerna först eller? Ja, låt oss. Ja, vill du ha fler från mig? Okej. Den första jag kan välja ut är What it is ho, what's up lyrics. What it is, so what's up? Men vänta, Oh var inte det här när vi sågs? Vi snackade om den här låten när vi var och käkade senast. Men så sent kan det inte vara. Det minns jag inte. För att den vi ligger pratade. här. Eller så har Ja. den verkligen inte googlat. Men där är Det den. kanske är som mig och inte googlar. Ja. Var det en tråkig googling eller? Ni känner min prestation. Nej, ni har ju tråkigast googlat. Jag gör sämst av alla så det är lugnt. Det var jättebra. Okej, min nästa googling är flygresor.se. Med You going flyga. somewhere? Yes. Where Det would- var, det var här om natten, jag kunde inte somna. Och jag bara kände, jag drar nu bara. Ja. Okej. Ja, Vad blev resultatet? nej, men jag kollade She dels stayed. LA. Ja, men Hon är här. hon är här. Åka på nej, jag har en inspelning med Nina och Julia. Ja, fan, jag får skjuta på det. Nej, men jag kollade först på destinationerna LA och London. För jag bara kände, nu vill jag bara åka och dansa. Och just nu med det jobbet som jag har så har jag inget förutom så lägenheten som gör att jag måste vara precis här. Fattar. Och så kände jag bara, nu drar jag bara. Men här är jag. Ja. Ja. Men det är ändå... Kollade också faktiskt på Filippinerna. Ja. För att min farbror bor där just nu. Så var jag så här, ska jag inte bara åka och... Det blir ju säsong där nu också. Exakt. Så ja, men vi får se om... Interesting. Should I stay or should I go? Ni vet ju att jag har varit taggad på att dra någonstans. Så. Jo tack, Exakt. det vet vi. Har den 3:e? Den 3:e är 6'1" in centimeters. Jaha, Jaha, fattar, när man kollar inches. längd och sånt. Ja, så jag fattar. sexman måste vara väldigt långt va? 185 Ja. där någonstans tror jag. Men det är ju liksom när man det finns ju vissa datingappar där Felicia är singel ifall någon undrade. Och då stod det att den här personen var... nej, men jag vet inte vilken av dem det är. Nej, men jag tror att det är Tinder. Då står det alltid i feet istället. Och jag bryr mig inte jättemycket om att det måste vara en lång kille eller hit och dit. Men ibland blir man lite så, vad var det nu igen? Jag vet inte ens vad jag själv är i feet liksom. Så att jag behövde dra en liten Bara för att få en liten hum, check. liksom. Vad är Ja, 6'1"? men jag brukar Yes. också googla sånt Ja. faktiskt. Mm. När någon säger någon typ så här längd någonstans, då brukar jag säga, jag får kolla upp det. Ja. Ja, mister? Går vi till de bästa googlingarna då. Jag är så spänd. Vi har pannkakor, mina damer och damer tänkte jag säga. Ja. För jag lagade pannkakor för första gången någonsin Är det i veckan. sant? Oh. Ja. Alltså det är jävligt Och de var ju trevligt. jättegoda. De var jätteduktiga. Extremt trevligt. Jättefina också. Ja. Alltså vet jag var så här duktig, nu vet jag inte kolla på pannkaksrecept, men jag var så duktig så jag följde det till punkt och pricka där man, liksom, man låter inte degen, men vad ska jag säga, smeten ligga och vila i 10 minuter. Det är vuxenpoäng. Ja, På tal om Verkligen. förra veckan när ni snackade vuxenpoäng. Exakt. Det var riktigt vuxenpoäng. men ja, de blev Magiska. magnifik. Jag var inne i en pannkaksperiod i våras.
Jag gjorde pannkakor titt som tätt ska Nej, sägas. jag Alltså det älskar är så pannkakor. trevligt. Alla Det är faktiskt former. också lätt. Jag tycker Ja. att när man var yngre då hade man en uppfattning om att det tar jättelång tid, det är jättesvårt och det är svårt att vända och allting. Absolut, det tar tid, men det tar ju inte längre tid än att göra vilken annan Nej. Nej, faktiskt rätt inte. som helst. Så man kan göra små pannkakor, plättar, med amerikanska proteinpannkakor, bananpannkakor. Man kan göra allting. Krispiga våfflor dock, det är fan bättre Jag än gillar pannkakor. pannkakor. Ja, Jag är pannkakstjej. pannkakstjej. 100%. Kör pannkakor ni, så kör jag waffles. Mer våfflor till dig. Sen har jag, på tal om att vi träffade en hund häromdagen som jag inte visste vilket kön den var av, Nej. så jag har googlat på pet a dog. Can I pet a dog? Can I pet a dog? Kan vi säga det istället och nästa gång vi inte får träffa en söt hund? Can I pet that dog? The dog. Dog. The dog. Can I Original, pet that dog? originalklippet är så jävla roligt att de klappar en jävla brun björn typ liksom. Men nej, du kan inte klappa björnen. En liten tjej. No. Vilken ska vi ta här då? Okej, jag bjuder på den här då. Sen har jag googlat spa-hotell. Vi har ju en svenska lärare här i rummet. Men jag är sämst på att veta när saker ska skrivas ihop eller skrivas isär. Och det är ännu jobbigare. Vänta, stoppa lite. Menar du att jag är svenska lärare? Det är jag som inte kan svenska? Men vad ironiskt, du är sämst. Jaha, okej. Och som vi skriver mycket på både svenska och engelska. För engelskan är ju tvärtom från svenskan. Exakt. Där skrivs typ allt Det är isär. så... Man blir det- hjärnan Ja. mår Det ju hjälper skit. ju inte mig som redan var dålig på det här liksom. Nej. Och då skulle vi skriva en YouTube-titel till när jag tog med syrran och bjöd henne på spa-hotell. Och då visste inte om spa-hotell skrivs isär eller ihop. Ihop, nej. Så därav var jag tvungen att googla Vad var det. det då? Isär va? Ihop. Ni hör. Ja. Alltså, förlåt mamma och pappa. Jag uttrycker mig i dans. Ja. Man kan inte vara bra på allt. Man kan Var inte- det Tress eller var det DOS? Det var Tress va? Det var 3 tror jag. Ja. Wow! Ja, du har levlat upp Nino! Yay! Kan jag petta Duktig, dog? kan jag petta Can I pet a dog? Älskar internet alltså. Jag älskar internet. Ja. Ja. Gött avsnitt. Riktigt Kul att ha roligt. med första gästen. Ja. Det är kul att ha med någon utifrån också liksom, som kommer och sätter lite press på oss. Ja, Tycker ni att det kändes som en grillning? Ja, lite. Fick ni Alltså svettas? de där Ja. grejerna Ja. hade inte kommit upp annars. Nej. Jag har absolut svettats. Ja. Och fått använda hjärnkontoret, vet verkligen tänka efter. Som jag sa, frågor man inte har reflekterat över någonsin. Ja, men väldigt kul för mig också att få höra er svara på vissa av grejerna. För det är ju saker som inte vi har varit inne på heller. Nej. Men timmens highlight skulle ju ändå vara den här. När jag blev vald till att begå brott med Julia. Det Största önskan gick i uppfyllelse. jag kommer leva på den väldigt länge. Ja. Nu hoppas jag aldrig det händer dock. Nej, men bara det känns. Jag Det kommer känsla. sova gott ikväll och veta Ja, bra. att I'm the hon chosen ringer. one. Nej, men så kul att vara här. Det är verkligen en ära att få vara första gästen. Och vi är ärade över att få ha dig här. Måste man fortsätta nu när jag kommer ringa dig i Ja. framtiden kommer du svara på en halv signal. Vart är du nu? Ja, jag kommer. Ja, Copy that. ursäkta, jag måste gå. Is this a secure line? Hörrni, tack så jättemycket för att ni har antingen lyssnat eller kikat på det här avsnittet. För er som lyssnar, glöm inte att avsnittet finns som en podcast på vår YouTube-kanal. Och för er som tittar, glöm inte att det finns att lyssna på. Den finns överallt med andra ord. Så oavsett vart ni kikar och lyssnar, släng en review, lägg en tumme upp, kommentera vad ni tyckte om avsnittet, så hörs vi nästa gång. Ha det så bra tills dess. Hej! Hej då!